Jag kan bli svensklärare, teckningslärare, musiklärare, historiekunskapslärare, you name it. Istället ska jag drogas ner av samhället. Jag kan bli teckningslärare, jag kan bli svensklärare, jag kan bli engelsklärare. Jag kan bli lärare i historiekunskap, samhällskunskap. Jag kan bli fan med i princip vad som helst. Istället ska jag drogas ner.